15. Tio. Fem, fyra, tre, två, ett, kör. Sex höger, 40. Kort fem höger, 100. Krön i fyra höger minus till tre vänster plus, 60. Fem höger minus, 80. Fyra höger minus, smalt, 60. Litet krön, fyra vänster minus, öppnar till, pass upp, lyft, 60. Fem vänster till fyra höger plus, nyper tre plus över litet krön. 50, fyra vänster minus, 30, pass upp, två höger. Till fem vänster över krön, nyper tre plus, 30, två vänster minus i vägskäl, 30. Fyra höger över litet krön, 80. Kort fyra vänster, tre höger plus, upp 50. Krön till fem vänster minus, 100. Litet krön, 80. Fyra vänster minus, pass upp, nyper tre med räcke ytter, 30. Två höger plus, öppnar och nyper något, 100. Fyra vänster, halvlång, pass upp, nyper tre över krön. Till tre höger över krön, 30. Fem vänster till fem höger minus, 60. Fem vänster minus till sex höger, 80. Dubbelvarning, sex vänster till lyft, smalt till tre höger. 50 över krön. Fem höger, krön till sex vänster, 50. Fyra höger plus över litet krön till, pass upp, lyft till fyra vänster, 30. Fem höger minus, öppnar och nyper, halvlång till fyra vänster plus, 60. Två vänster plus, 30. Fyra höger, öppnar extra lång, nyper något till litet krön, kinks, 80. Pass upp, tre höger minus över litet krön till bro. Till pass upp, öppen, ett vänster över krön. Öppnar och nyper ett i vägskäl. Till sen, två höger, öppnar, 30. Ett höger i vägskäl, över krön, 100. Fyra vänster minus, 60, krön, 180. Litet krön, 66 vänster förbi hus, 80. Kort höger, 5, kort 5 höger minus över litet krön, 35 vänster minus, 150. 4 höger minus, nyper 3 plus, halvlång, 120. Vänster minus över krön, 80. Fyra höger, nyper 3 plus, 250. Sex vänster över litet krön i fem höger, 150. Och krön 100, fyra höger minus, nyper, 150. Dubbelvarning, litet krön till öppen ett vänster över bro till två höger plus, 120. Håll mitt över krön, 40. Fem vänster minus, 200. Håll mitt över krön, 100. Vänster minus, nyper 4. Där är vi mål, 33. Tyckte jag givetvis att broms innan mål. Fan.